När ni går upp ska ni gå med hakan i höjd med händerna. Det kommer Martin kolla. Precis, kommer Martin kolla. Fötterna ska vara korsade så här. Och när ni går upp så ska ni inte använda höften och sånt här. Utan ni går upp så ska det vara strikt upp, ner med raka armar. Och ett jämnt tempo upp igen och så ner. Så inte att ni pausar och bort och lagt och sen upp, utan det ska vara ett jämnt tempo. Let's go! Låser inte ut! Ja, så. Bra! Sex! Sju! Nej, lås ut! Jaja. Nio. Tio. Elva. Tre stycken ungefär jämnsnabba där, tre stycken jämnsnabba här. Sen ska vi snacka om varför doping är förbjuden. Det är inte alla som tycker det. Det är inte självklart för alla. Var vi testar ska vi snacka om, eller vad vi kan dyka upp rättare sagt, och när vi kan dyka upp. Och framförallt hur ett test... Mattias Gagelsen svar. Vad har du nu gjort för någonting precis? Ja, vi körde frivändning och jag tog 95 kilo. Tog precis brorsan och det är skönt. Det är viktigt. Ja, det är riktigt viktigt. Får er att förstå att ni gör det här för eran skull. Och att ni hänger i. Det intressanta är att du kunde stå och säga samma sak till era brudar. Flickor 01, för de är all time high också. Så det var så varje år? Att? Varje år skulle bli bättre. Nej, ja, inte riktigt. Men Spagge har ju kommunicerat. Han blir ju lite bättre. Han växer ju till sig också. Och snart också. Men däremot så tror jag att Spagge nästan gråter sig till sömns när han tänker på hur 95er och 97er och 99er tar det arv som han har försökt att lämna. En pryd, inte ett sätt. Kör! 4, 5, 6, 7. Hämta sig med mat, med sömn, med vila. Så ni kommer hit och kan prestera max. Eller bättre för det till och med. För att ni fått den här superkompensationen.